För mig så är det en självklar grej liksom, för jag gillar att hjälpa människor och sådana där grejer, och det tycker jag fler liksom borde ta efter. Och sen våra ungdomar är ju som sagt vår framtid. Mitt uppdrag idag, jag har lite olika faktiskt, för jag är kontaktperson till flera. Men det kan vara allt från att hjälpa dem med de sociala koderna, liksom de sociala samspelen, och hittar man på olika saker. Man kan allt vara att käka middag någonstans på McDonalds eller någonting, eller gå på bio. Bovla, vad som helst, bara så här aktiviteter för att stimulera dem lite mer än kanske de själva gör hemma. Vad jag får ut som kontaktperson, det är framförallt glädje och att nästan, som att man gör skillnad faktiskt. Jag gör en liten insats att jag kan förändra ett barns liv eller framtid med så små insatser som man egentligen gör. Och det tycker jag är väldigt häftigt, och man får väldigt mycket ut av det i slutändan.